Jag ska alltså inte kunna resa bort en ynka jävla helg utan att det ska behöva bli på det här sättet. Nej, men det är ju sinnessjukt, det är inte klokt! Det... Ska det vara så här? Inte alls. Åk du. Åk bara. Åk nu. Strunt i om man får en attack i helgen, för det är det du vill. Bengtsson väntar. Jag ska aldrig åka härifrån. Aldrig. Jag stannar här till jag ruttnar.